Warren Buffett är en av de bästa investerarna någonsin. Han har ett kapital på 80 miljarder dollar. Hur han har nått det, ja, det är genom att börja tidigt och sen låta pengarna ackumuleras. Vad händer om han skulle kunna låta dem växa 10 år till, tills han blir 100 år gammal? Hur ser Berkshire Hathaways resa ut och vilka är hans framgångsfaktorer? Det tar vi och kollar närmare på. Vi börjar där allting startade, i Omaha, Nebraska, för exakt 90 år sedan. Han fyllde 90 här i augusti och är född då på 30-talet. Han började med aktier väldigt tidigt. Redan som 11-åring köpte han sina första aktier. Så det pratades en del aktier hemma. Hans far hade till och med jobbat med investeringar ett tag. Och då som 11-åring så var Warren och köpte 3 stycken Cities Service Preferred. De här köpte han för $38 styck. Och strax därefter sjönk de ner till 27 för att stiga upp till 40, varpå Warren klipper till och säljer och har gjort sig en vinst. Strax därefter stiger de och fortsätter hela vägen upp till $200 per aktie. Och här har han själv då reflekterat över vad en av de viktigaste lärdomarna, just att ha tålamod. Att vara långsiktig och se till att inte kapa sina vinster för tidigt. Hittar man bra bolag ska man hålla i dem, och man ska hålla i dem väldigt hårt. Någonting han har upprepat många gånger sedan dess. Så 11 år, första aktien. Redan som 14-årig är han ganska driftig. Han delar ut tidningar, Washington Post. Han köper sig till och med sån här pinballspel där han då får en liten intäkt varje gång de spelar. Han köper sig till och med land, mark, hyr ut till bönder och på så sätt får massa extra inkomster. Han behöver till och med börja deklarera inkomster vid den här tiden. Lär sig nu vikten av företagande och entreprenörskap. Och det är det han egentligen sen har investerat i genom hela sitt liv. Förstår människor då som drivs av företagande och förstår och är duktig på att hitta entreprenörer. För han själv var ganska flitig och driftig. Sen lite senare då började han ju studera, och där studerade han ju faktiskt då under sin mentor och idol Benjamin Graham, som är författare till boken The Intelligent Investor, en bok som Buffett många gånger har upprepat är en av hans ledstjärnor i hur han investerar. Sen är det klart att det finns många fler aspekter av Buffett, men det var så han började i alla fall. Så han fick studera under Benjamin Graham. Och när han var färdig vid 21 års ålder så ville han faktiskt börja jobba för honom. Men fick inte jobb. Han erbjöd sig till och med jobba gratis. Men Graham sa nej. Men några år senare fick han ändå anställning som aktieanalytiker. Och jobbade faktiskt några år där då under Benjamin Graham. Och lärde sig väldigt mycket. Vid den här tiden är Graham ganska gammal och börjar avveckla sin verksamhet. Varpå då Buffett nu börja ta egna kliv ut och investera. Så vid 26 års ålder, då startar han sitt första partnership. Via det han då börjar att investera både sina egna, sin familjs pengar och vänner. Och det här är nu då startet på den investeringskarriär som han fortfarande än idag är inne på. Så vid 26 års ålder, hans kapital då uppgick till $140,000 amerikanska dollar. Det är ganska mycket för att vara året 1956. Så Buffett kommer från ganska goda förhållanden, plus att han då själv var duktig på att skaffa pengar under tidig ålder genom företagsamhet och lite investeringar vid sidan av, både skola och jobb. Så han startar här nu sitt partnership 1956. Idag vet vi att hans förmögenhet är närmare 80 miljarder dollar. En enorm resa därifrån fram till idag. Och det är just den där jag vill betrakta lite närmare. Vad det säger om just ränta på ränta och långsiktighet när det kommer till investeringar. Så vi vet här liksom att 140 000 börjar han med. Om vi kollar de första 10 åren, hur hans pengar förräntas, så märker vi att han är ganska duktig på att skapa en avkastning och pengarna växer. Drar vi ut det här ytterligare 20 år så märker vi att det insatta kapitalet, det han började med, 140 000, är en ganska liten andel av den totala förmögenheten.
Hans ackumulerande är i full fas och drar vi ut det hela vägen fram till idag så har vi hela då hans investeringskarriär. Den här gick från 140 000 till nästan 80 miljarder. Det är en procentuell förändring på 56 miljoner procent. En smått ofattbar stor förändring och detta ger en årlig avkastning på närmare 23%. Det är en bra bit över vad börsen brukar i genomsnitt ge per år. Och detta är då ett bevis på hans skicklighet och förmåga att hitta bra investeringar av aktier och äga dem över en lång tid. Sen har hans strategi förändrat sig många gånger genom historien, men jag tänker att det ska vi inte lägga för mycket vikt på här, utan bara att betrakta just den här effekten av att långsiktigt låta kapitalet ackumuleras. Det intressanta är om vi betraktar de sista eller senaste 10 åren hur staplarna rör sig ganska kraftigt. Det är många nya miljarder som adderas på från år efter år. Med att då ha börjat på 140 000 är ju det en otrolig förändring. Och detta är ju ränta på ränta. Det är alltid de sista staplarna, det är där den största magin uppstår. Och fram tills idag då är det ju under 64 år som han har investerat. Det intressanta här blir ju om vi sträcker ut det ytterligare 10 år. Vi säger att Warren nu pushade hela vägen fram tills att han blir 100 år gammal. 1930, då kommer hans förmögenhet, om han fortsätter att ackumulera i samma takt, vara värd närmare 630 miljarder dollar. Detta är nu givet att han kan fortsätta att växa med 23% per år. Det är ju en kraftig överavkastning jämfört med börsen, men det är i alla fall vad hans historiska track record visar. Den siffran kan förvisso då variera, jag har hittat lite olika källor. Naturligt är det ju så att i början när hans partnerskap var ganska små, då hade han en otrolig avkastning. För det var mindre belopp att börja ifrån och han kunde köpa i princip vilka företag som helst, för ingenting var för litet för honom. Men nu då när han har så pass stort kapital är det svårt att köpa mindre bolag, för att det är en sån liten andel av hans totala förmögenhet att det ger ändå ingen effekt. Så det är svårare att ackumulera på stora belopp. Så det blir en högst hypotetisk beräkning, men det säger ändå någonting om ränta på räntan. När den får jobba fritt och ackumuleras, då har vi en total förändring på 450 miljoner procent. Det är helt ofattbart. Men detta är effekten av att verkligen tänka långsiktigt. Och det om något är ju Buffett nästan en personifiering av att just investera på lång sikt. Så detta är hans totala förmögenhet. Jag tänkte vi avslutningsvis ska reflektera lite över Berkshire Hathaway, som är det investmentbolag som han idag investerar igenom. Jag hittade kursdata tillbaka till 1980, men historien sträcker sig faktiskt mycket längre än så. Detta är ett gammalt textilföretag, men som Warren då fick upp ögonen för under 60-talet, började köpa in sig, och 65, där då kontrollerade han bolaget, var en av de största ägarna, och han själv säger att han lyckades köpa det här för 19 dollar aktien. Och vid den här tiden har han då fortfarande den där partnerskapen som då sakteliga skulle konverteras över till att bli det här investeringsföretaget som det är nu idag. Egentligen är det från start 1970. Det är då hans partnerskap upphör, går in i Berkshire Hathaway. Han sätter sig själv som vd och ordförande och har egentligen drivit det sedan dess. Men ser vi sett ifrån 1965 fram till idag, nu handlas en Berkshire Hathaway A-aktie för närmare 320 000 dollar styck. Det kostar ganska mycket att köpa en. Som tur är finns det B-aktier som är betydligt mycket billigare. Men A-aktien har ju fått växa hela tiden. Detta ger en total avkastning på 1,6 miljoner procent och då en årlig avkastning på 19%. Så att inte riktigt lika imponerande faktiskt. Och det är ju kanske en lärdom i att det är svårare att växa med större kapital än vad det är att växa med mindre kapital. Tar vi bara avslutningsvis och reflekterar över Berkshire Hathaway-aktiekurvan
i en logaritmisk skala så märker vi ju här att från 80-talet då när jag hittade fram till och med millennieskiftet så var tillväxttakten som högst för att egentligen sen millennieskiftet ha avtagit något. Och det här är ju då effekten av att det är ett väldigt, väldigt stort bolag idag. Det är svårt att hitta lika bra och många investeringar. Men det som ändå är imponerande, det är att det fortsätter att ackumuleras. Det skapas en positiv avkastning och det är egentligen det viktigaste för att få den där ränta på räntan att fortsätta och ackumulera. Det finns jättemånga lärdomar man kan dra av Warren Buffett och jag hoppas att vi har anledning att återkomma till honom. Men jag skickar egentligen med en fråga till dig. Lite nyfiken, när började du investera? Det kanske inte är så att det var redan vid 11 års ålder som Warren Buffett. Men även om man kunde börja i en ganska tidig ålder så har man ju förmodligen då en bra grogrund att bygga vidare ifrån. Och har du ännu inte börjat investera så är det absolut bästa tillfället, inte imorgon, utan idag. Att börja och börja i så god tid som möjligt för att sen då få det här att ackumulera. Får du bara en bråkdel av Warrens resultat så kommer det vara väldigt bra. Med det sagt, lycka till med investeringarna så ses vi framöver.